Da kan jeg si det sånn. Jeg vet ikke, men jeg var jo, barndommen min var jo først på et barnehjem, da. Og etter det så ble jeg flytta veldig mye rundt i forskjellige hjem, så jeg bodde på mange steder. Og mor var jo syk til å være, det var jo derfor det ble sånn. Og så småningom da, så begynte jeg jo skolen. Og da til dels kom jeg og bodde hjemme, men mor var syk, og da var hun mye borte, og jeg var jo skjelv bare da. Men når vi kom inn i skolen og begynte med her å lese og skrive, det var det som ble min store svårighet. Det legges jo under dette her med lesevansker og sånn, da. Det er det det kalles. Men utover det så var det mer enn det, for det blokkerte seg så totalt. Så under årene som jeg skulle lære å lese etter hvert, så kunne stå en mening som ordet bare 'som', for eksempel, så kunne jeg like å lese det som 'Moss'. Bildet snudde seg rundt. Eller det var et annet ord som 'derfor', så kunne jeg si 'der', og så ble det ropt det andre, istedenfor at det skulle bli riktig. Og dette er jo det de kaller for dysleksi, da. Og den tiden på 50-tallet, da jeg gikk i skolen, så var det jo ingen spesialpedagoger, eller fikk jo ikke noe hjelp med det her. Det var jo bare å skjerpe seg og liksom ta seg sammen og bare pugge på og få det til. Og når jeg kom opp i høyere klasse, da, som tredje og fjerde klasse, så begynte de å bli arg på meg, da, for jeg satt fast fortsatt her, og jeg hadde ikke noen spesielt hjemme som kunne hjelpe meg da. Men så småningom så begynte de å hjelpe meg hjemme med at de ville lese høyt og sånn, da. For meg, og jeg lysna det, da, vet du. Jeg prøvde egentlig å lære meg litt utentil, da, hva det stykket gikk ut på. Og når jeg da kom på skolen sen, så prøvde jeg jo ut ifra stykket jeg så, og prøvde å berette det sånn som jeg trodde det var. Det ble jo helt snett, vet du. Og så kom jo tiden da med båndspillere av disse gamle Tandberg, vet du, som de anvendte. Og de tok jo fram. Og så skulle jeg lese helt noe annet og lese noe. Og da ble det jo bare latter og skratt i skolen. Og elevene, de lo jo av meg. Jeg ble jo kalt for en idiot, og at jeg var en tokskalle som ikke kunne ta meg sammen og lese riktig. Men sånn låste det seg helt for meg. Og sånn, dette gikk jo også igjen i skrivning og sånn, da. Så jeg hadde jo rettskriving hadde jeg ikke noe forstand på. Det ble helt feil. Og jeg kjempa alle de 7 årene jeg gikk i skolen ut på det her settet, og hadde ikke kun lært å lese og skrive. Men det merkelige var at når det gjaldt sifror og regnestykker som jeg ikke hadde lesestykker av, der var jeg en kløppare, og jeg var så skarp så jeg kunne bare nesten si summen. Og hva regnestykket gikk ut på når jeg så tallene. Så der hadde jeg en veldig evne, og det ble jo en stor forvåning for lærerne, selvfølgelig, at det var så. Men når det gjaldt å lese historie og geografi og sånne ting, da, så gikk ikke det. Det ble tyvärr, da måtte gå ut av denne skolen. Og jeg husker siste skoledag, så kleia læreren seg i huet og undrades hva det skulle bli av meg. Og det var jo kanskje ikke, samtidig som det ikke var så rolig for meg å få det i kappsekken da jeg skulle begynne. Utover det da, så var jeg veldig interessert av tekniske, elektriske ting, så jeg begynte egentlig i en elektrisk affære, ja. Og hjalp til i affæren, da. Og sto litt i kassa også, men og solgte greier. Men utover det så var det sånn at jeg også holdt til på verkstedet. Lagde radioer, for eksempel. Og sånne ting. Og jeg opplevde jo det at jeg fiksa det. Jeg gjorde jo ikke store ting, men skifta glødlamper i de da, hvis de var trasige, eller. Det kom jo også så småningom de første TV-apparatene, og jeg hjalp til med det. Og sen da, etter det, så
Så blev det ju det med andra maskiner och dammsugare och skifta kablar och laga ting som skulle lagas. Och jag fick det, men så ville de ju ha mig in i läran. Och så skedde det samma på nytt igen då, att jag klarte de praktiska tingene väldigt bra. Men så var det då jag skulle börja skriva och läsa, så satt jag fast. Och så fick jag ju sparken, som de sa där, eller jag blev uppsagd. Och det gjorde ju mig ledsen och jag var förtvilt och jag började irra lite hit och dit. Jag hade fått uppsägelse och jag prövde ju att börja lite i en industri och det var väl, gick ju till dels bra, men jag var ju väldigt ledsen på mig själv att jag inte kom vidare med det jag hade. Och så blev jag ju heldigvis, jag hade ju något som var positivt med att berätta som barn då. Ja, det hade gått på söndagsskolan och hört om Jesus och hört om det här att han var frälsare och hjälpare och jag gav mitt liv till honom egentligen som barn i 9 års ålder. Men tyvärr, när tenårene kom då, så fick jag ju distans från det lite och fick inte skött om det som jag skulle. Men då jag hade flyttat och bodde på ett annat ställe, så vid 20 års ålder, så hörde jag att det var husmöten i närheten där jag var. Och jag uppsökte det och jag upplevde det fantastiskt när jag började höra dem synge dessa sångarna som jag hade hört som barn då. Så då blev jag som en skolpojk själv. Jag bara rakk upp handen och sa till dem som var där att det ni har här, det må dere verkligen be till Gud om att jag får på nytt uppleva, för jag fortalte ju också det då, att jag hade varit i kontakt med det som barn lite. Och det gjorde det ju och det var ju helt fantastiskt. Jag kände hur jag fick gråta ut och lämna all frustration och sorg och det var ju glädje. Och jag glädde mig mäktigt över att Herren förlot mig, låt mig det som var fel. Jag kände ju själv djävulen attackerade mig och med det att ja, du har varit en kristen en gång och du tror du kan vara och komma tillbaka. Nej då, jag var lik det som det stod i ordet då, att jag blev lik en hund som väntade tillbaka och det till sitt eget avfall. Och det ville jag ju slett inte, men det husker jag var en plage ifrån djävulen under flera år. Han prövde att pina mig med det. Men nu skönner du, bara efter en liten halv vecka, detta var på en onsdagskväll i 67 då, i oktober, och på söndagen så hade de möte på det lilla menighetslokalet de hade då. Och jag åkte ju dit självföljligt och var med på det och det var fikarast och det var ju trevligt, men som grabb som jag var, jag hade rökt lite, så jag gick ju ut i en vrå då. Jag tänkte jag vill ta en cigarett i pausen där. Och jag gömde mig då i ett vrå där och skulle ta mig en cigarett. Jag visste att jag var helt själv. Och i det jag tände stickan då, så hörde jag en röst sa till mig: Sven Tommy, det här är inte bra för dig. Och jag undrades väldigt vad är det för något som talar till mig, för jag visste jag var där alene, så jag sprang fram och såg till varje sida då, men där var det ju ingen. Och så hörde jag detta ljudet en gång till då jag gick in i vrån där, för att jag tog ju upp stickan på nytt jag för att tända cigaretten. Och då blev jag darrig, då blev jag lite rädd. Så sa jag: är det dig Gud, sa jag. Och det var det ju så absolut. Och jag husker jag krossade ju cigaretterna mina och slukade dem och gick in igen på mötet och blev klar där och kom hem så småningom på kvällen, och klockan var ju bort i 11. Och jag öppnade spisen hemma. Jag husker jag tog fram allt av tobak och såna grejer då, och kastade in i ovnen och mashroomspipan min och allt jag hade i den riktning. Och jag kände ju glädje över det, att jag fick bränt upp det. Men mitt i det också så hörde jag Guds stämma igen tala till mig där, för då förstod jag att det var Gud som hade minnt mig om det. Att jag skulle hitta ett lite rött testamente som jag hade fått när jag blev konfirmerad, för på den tiden så var det obligatoriskt att alla skulle ju konfirmeras i 14-15 års ålder då, i ungefär i den tiden du hade slutat skolan.
Och jag hade ju aldrig klart att läsa i det, men jag fick det ju självfølgelig, och jag hade ju gått för prästen och hört lite grann där, men jag hade inte fästat sig så mycket i mig, men jag hade ju det testamentet då. Så jag tänkte ju över det efteråt när jag hade hört det. Han hade sagt att jag skulle börja läsa i det och ta det med mig, och jag sa ju klockan var ju sent på kväll, så jag skulle ju på arbetet dagen efter. Så jag husker jag la det bara i fickan, i fracken jag använde då. Och sen så reste jag ju på jobben på morgonen. Och som jag var vant med, som jag fortalte där, vant att röka, så hade vi rökpaus på jobben, och vi hade möjlighet att gå i ett rum och ta oss en cigarett eller vad vi måtte använda det till. Men jag gjorde ju inte det, för det hade jag till och med berättat på jobbet, eller det gjorde jag inte, jag hade berättat att jag blivit en kristen, men jag fick ju berätta det också, att jag rökte inte mer. Och så tog jag då detta testamente upp och började och slog upp i Matteus 1. Och du vet, i Matteus 1 är det kanske inte så smart att börja läsa visst du inte kan det. Och jag kunde inte det i det hela, jag hade ju aldrig läst ett Kalle Anka, en tidning eller någonting. Jag var så irriterad på det, så jag måste ju säga det också då. Gud sa jag skulle ta detta testamente och läsa. Då var jag ju väldigt glad för att det var Gud som sa det till mig. För hade jag varit ett människa så hade jag rakt slagit till honom, för det var som att pina mig och börja tala om det och läsa. För jag hatade det, för jag fick det inte till. Jag hade ju inte som sagt läst något. Men jag öppnade då testamentet i kapitel 1, och där stod släktsregistret i Jesus. Och jag måste ju säga det att visst du kan läsa, så var inte det det smartaste stället att börja, för det var ju bara en massa vanskliga ord på de namnen som förföräldrarna till Jesus hade genom det som står där då. Men det märkliga var, vet du, jag började och jag fick till orden. Och jag läste det ena ordet efter det andra. Och jag läste ett kapitel och jag läste nästa också. Och jag var så tagen av Guds kärlek. Och nå där jag satt, så det var ju helt makalöst. Och efter det då så kunde jag ju läsa. Jag kunde läsa. Ifrån den dagen har jag läst, och det självfølgelig gick ju en tid för att det skulle bli bättre och bättre, men ja, jag läste, och jag läser ju idag, och jag kan berätta kanske lite i en annan sammanhang